Steg 5. Ta fram nya alternativ om finansiering, testbäddar och framtidsutsikter. Det är mycket som händer inom hållbarhet och det är många uttryck att hålla reda på. Det är ambitiösa klimatmål, fossilbaserade material som ska bytas ut till mer förnybara, smartare användning av resurser genom ökad återvinning och återbruk. Kemikalier har en roll i flera av dessa hållbarhetstrender. Framtiden kommer kräva nya lösningar och de lösningar kan och ibland kräver utfasning av skadliga ämnen. I det här avsnittet så kommer jag att prata om testbäddar för att verifiera alternativ tekniskt eller utvärdera dem, finansiärer för hållbara lösningar och trender som kommer öka behovet av bättre alternativ i framtiden. Jag har tidigare nämnt hur viktigt det är att verifiera funktion av nya alternativ till skadliga kemikalier. Och det här är ju för att undvika osund substitution, för alternativet behöver ju fungera. Det är inte alla som har tillgång till avancerad utrustning och testbäddar kan vara ett svar på det behovet. En testbädd är en fysisk eller virtuell miljö där företag, akademi och andra organisationer kan samverka vid utveckling, test och införande av nya produkter, tjänsteprocesser eller organisatoriska lösningar inom utvalda områden. I Sverige så har vi över 150 testbäddar som samlas på hemsidan testbeddsweden.se. Det finns flera forskningsfinansiärer och innovationsinkubatorer som fokuserar på hållbara lösningar. Och bara för att nämna några stycken så är det till exempel Vinnova, Bioinnovation och Almi. Bioinnovation är en branschöverskridande satsning för att utveckla starka och konkurrenskraftiga och innovativa material, produkter och tjänster baserade på förnybar råvara som exempel. Så vad ser jag för trender som kommer öka behovet av nya alternativ och lösningar som innehåller mindre skadliga kemikalier? Inom lagstiftning så börjar man titta på att begränsa grupper av kemikalier på kort tid istället för att hantera dem en och en. Och även organisationer som jobbar för globala överenskommelser för utfasningsämnen som alltså ska bort från planeten helt och hållet. Det här kommer definitivt öka behovet av nya alternativ eller nytt sätt att lösa olika funktioner på. Fossilbaserade material ska ersättas med förnybara och där har man verkligen en möjlighet att tänka till ett varv extra och se över vad det finns för kemikalier som används i dessa nya material. Fler och fler industrier tittar även på hur det ska ställa om till mer cirkulära flöden och för det så är det ett krav på att veta vad som finns i materialen från början så att det inte äventyrar produktsäkerheten. Även om det är så att delar av substitutionstrappan fortfarande är relativt krånglig så är det väldigt mycket spännande som händer just nu inom forskning och utveckling som kommer driva arbetet framåt. Till exempel nya lösningar för informationsdelning eller leverantörskedjor och för bättre alternativ. Från det stora, havet och skogen som relativt outforskade resurser till nya material, till det lilla, bakterier som producerar enzymer som kan bygga upp och bryta ner och skulle kunna ersätta processkemikalier. Mer design och inspiration från naturen som har haft miljarder år på att perfektera olika funktioner. Det finns även artificiell intelligens som kan användas för att modellera molekyler och fylla hål av information som vi inte kan testa oss fram rent toxikologiskt. Och satsningar för att förändra utbildningen för nästa generations gröna kemister och produktutvecklare. Det här tar oss till slutet av utbildningen och jag hoppas att du har lärt dig något nytt. Tveka inte att höra av dig till Substitutionscentrum om det är så att du vill börja jobba med eller fortsätta jobba med substitution, alltså utfasning av skadliga kemikalier.